skyller på dig och skyller på de övriga sex som står bredvid dig här, därför att det är ni som missköter politiken. Får jag bara säga en sak till. För att min utgångspunkt är att vi ska hjälpa så många flyktingar som möjligt. Det är uppenbarligen inte Fredrik Reinfeldts utgångspunkt. Jag frågade honom om detta, han sa någonting helt annat. Om man har 10 äpplen och så har man 10 hungriga barn, då tycker jag det mest rättvisa är att man ger ett äpple till varje barn. Men Fredrik Reinfeldts och de övrigas flyktingpolitik här, den går inte ut på det, utan svensk flyktingpolitik, den går ut på att vi ger 9 äpplen till ett barn. Och sen så får de resterande barnen dela på det sista äpplet. Och det är inte en human politik. Det är fullständigt missriktad, ineffektiv politik att göra på det viset. Annie Lööf får svara på det. Det där lät ju väldigt ädelt, Jimmie Åkesson. Men låt oss berätta sanningen bakom ditt bruna luftslott. Du skär ner 150 miljarder på svensk invandring. Sen ska du lägga 1 miljard på UNHCR, alltså FNs hjälp i andra länder. Det betyder 20 spänn per flykting och dag. Det är inte mycket. Sverige är en humanitär stormakt. Vi är inte oss själva nog. Vi har importerat både kungar och koldolmar, skriftspråk och företagsledare. Vi är byggda på solidaritet och öppenhet. Och när 1,6 promille av världens flyktingar knackar på Sveriges dörr, då ska vi göra som vi gör hemma i Gnosjöregionen. Då ska vi se till att öppna våra hjärta. Vi ska se till att ha ett bra flyktingmottagande. Vi ska se till att man lär sig språket genom att komma i arbete. Jimmie Åkesson. Då klarar vi av en flyktingmottagning som skapar jobb. Det är ju ni som för en ineffektiv politik. För att hjälpa 1,6 promille av världens mer än 50 miljoner människor som är på flykt, så behöver Migrationsverket nästa år ungefär 27 miljarder kronor. Då handlar det om 80 000 asylsökande till Sverige. 27 miljarder kronor. UNHCR, som är FNs flyktingorgan, som är bäst i världen på att hjälpa flyktingar. De har en budget på 37 miljarder kronor, alltså 10 miljarder mer än Migrationsverket. För de pengarna hjälper man 40 miljoner människor. Kom inte att påstå för mig eller inför svenska folket att ni har som utgångspunkt att hjälpa flyktingar. Det är inte det som är er utgångspunkt. Då hade ni fört den politik som jag vill föra. För den går ut på att hjälpa så många flyktingar. Du har mage, Jimmie Åkesson, och stå och kalla oss andra partier att sakna hjärta. Det är du som vill stänga dörren. Det är du som vill låsa dörren, slänga bort nyckeln. När barn, kvinnor och män flyr undan Assads terrorbombningar eller nackskotten i Irak, då vill du stänga porten. Jag vill hjälpa fler. Så står du här och beskyller.